Det finns lagar om detta, men jag ska inte göra det med lagar. Så den här betyder att det är 3 upphöjt till 4 multiplicerar med 3 upphöjt till 4. Så har vi 3 upphöjt till 8. Eller man kan säga så här också, 3 upphöjt till 4 multiplicerar med 2. Så får vi också 3 upphöjt till 8. Den här lagen säger att om vi har a upphöjt till x och sen upphöjt till y, då multiplicerar vi a upphöjt till x i. Det är den som vi har använt i den andra sättet då. B då, vi har 3 upphöjt till 4, adderar med 5, dividerar med 3 upphöjt till 1 egentligen den där. Så 3 upphöjt till 9, så 3 med 1, så 3 upphöjt till 8. Vill ni inte använda lagen så finns det också så här 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 3 multiplicerar med 3 upphöjt till 5. Dividerar med 3. När täljaren och nämnaren är lika blir det 1. Så har jag 3 upphöjt till 8. Samma där. Den här, det finns en lag som säger så här. Ah, jag gör inte med lag. Jag gör så här. 3 upphöjt till 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4. Den där är första. Och sen vi har 3 upphöjt till 2 multiplicerar med 3 upphöjt till 4 igen då. Därför det är en kvadrat. Så har vi 3 upphöjt till 6. Och därmed 3 upphöjt till... multiplicerar med 3 upphöjt till 6. Så har vi 3 upphöjt till 12. Gör vi med lagen så är det så här. Vi kan ha så här. 3 upphöjt till 2 och därmed 4, sen upphöjt med 2. Den här lagen använder vi nu, så har vi 3 upphöjt till 6 multiplicerat med 2, så har vi 3 upphöjt till 12. Okej, då har vi den här lagen nu då, som vi har här. Vi använder lagen nu, så har vi 3 upphöjt till 4 multiplicerat med 5 genom 3 upphöjt till 3 och därmed 16. Så har vi 3 upphöjt till 20, subtraherar med 19. Därför vi har 19 som är exponent i nämnaren. Så bara 3 kvar.